Ja, det är mycket trevligare här än det var på Sportfältsvägen när jag var där. Nej, nej. Det vill jag inte. Nej. Ja, jag ville gärna gå jättenära, men polisen är lite... Så man får nog ha lite avstånd ändå. Ja, det kan jag. Hej. Ja. Jag förstår att du vill inte stå där. Alltså inte nu, men det är klart, om det är farliga människor, då vill jag gärna stå där. Men man kan ju se liksom, än så länge är det Oj, någon, du tappade något där. Jag skulle såklart gärna ha varit i Gottsunda idag. Det var det jag ansökte. Därför jag menar det finns somliga problem i Gottsunda som jag kan påpeka om jag är där. Men än så länge är tyvärr polismyndigheten i Sverige ganska rädda eftersom första svenska intifadan, alltså korankravallerna i påsken, gjorde dem lite överraskade. Så därför kommer jag ju inte att vara i Gottsunda idag. Jag vill också gärna ha varit på Sportfältsvägen. Det blir någon annan dag. Än så länge är det jättelugnt här och inte så mycket folk. Och jag gillar ju det, för då har jag en möjlighet att berätta vad jag tycker. Det är nämligen så att många i pressen har skrivit att jag är en dansk högerextremist. Jag har varit svensk medborgare i över 30 år sedan 1989. Och jag är ingen högerextremist. Jag är bara en person som tycker att folk ska få leva i lugn och ro. Och inte bli våldtagna, förnedringsrånade, hotade och mördade. Det tycker jag egentligen är ganska bra. Och jag tycker egentligen också att flera svenskar skulle rösta på partier som vill detta. För jag tycker tyvärr att det är många partier i riksdagen som inte har gjort så att det i Sverige just nu är tryggt att vara. Nej, jag tycker att partierna i riksdagen har gjort så det är ganska farligt att vara för många folk i Sverige. Och det tycker jag är fel. Jag tycker också det är fel att om folk är våldsamma, om de hotar, då bestämmer de. Det är inte så det ska vara i en demokrati. Det ska vara så att alla kan vara fria och säga vad de tycker. Och det är uppenbart att när jag inte får vara i Gottsunda på Sportfältsvägen och säga vad jag tycker där, då har vi ju inte den friheten. Och så kan man i och för sig säga att kanske det jag tycker inte är så viktigt därför många svenskar faktiskt kanske inte håller med. Jag tror nog att många svenskar håller med. Men man kan ju ändå säga att nästa gång kanske det är någonting som många svenskar tycker som man inte får säga i Gottsunda på Sportfältsvägen. Till exempel tycker många svenskar att man får ha fri sexuell läggning och att kvinnor och män är jämbördiga. Det är jag inte säker på att alla i Gottsunda på Sportfältsvägen tycker. Så det är en sak som jag gärna skulle vilja säga de ställen. Men det går inte. Än så länge går det inte därför att staten är rädd för att jag kommer där och säger saker och sen blir det folk som blir mycket våldsamma. Det är också så, tror jag, att staten och polisen tror att om man bara har en dialog med dessa folk, då kommer de att bli demokratiska som svenskar. Det finns inget i världshistorien som tyder på detta. Om jag åkte med någon annan svensk till Saudiarabien eller Afghanistan, då kommer vi inte bli som de är i Saudiarabien eller i Afghanistan. För vi gillar inte det sättet de är på där. Vi tycker sättet man är på i Sverige är bättre. Och eftersom det är en uppenbar sanning, då är det väl inte så konstigt att de flesta som kommer till exempel till Sverige från Afghanistan eller Saudiarabien, de gillar det de har lärt sig hemma bättre. Det är inget konstigt med det. Det som är konstigt är om man tror att man kan tvinga folk att ändra på hur de är bara för att man är så arrogant att man tycker sättet man själv är på är mycket bättre. Och det är nog egentligen det som många svenskar tror. De tycker att det sättet svenskar är på är det bästa i världen och därför måste såklart alla andra i världen tycka samma. Och jag är ledsen att säga att så är det inte. De flesta i världen diggar inte det. De gillar inte det sättet svenskar är på. Jag gillar ju för sig många sätt svenskar är på och även danskar. Men de flesta i världen tycker annorlunda. De flesta i världen tycker inte
att man ska ha fri sexuell läggning och att kvinnor och män ska kunna bestämma lika mycket. De tycker inte det. Och det är klart, då blir det problem. Om man som Sverige säger vi tar emot alla, för det är ändå så att alla i världen vill vara som oss. Och sen tar man emot 2 miljoner och då visar det sig, satans, de vill inte det ändå. Ja, men då får vi bara prata mer med dem, då blir det nog så. Men än så länge har man pratat med dem som har kommit här till från mycket annorlunda kulturer i 40 år. Och det har inte blivit så. Det har inte blivit så att de gärna vill vara som svenska. De vill gärna vara som de själva är. Och jag förstår det. För eftersom jag är dansk och svensk vill också jag gärna vara som jag är. Och därför måste man tyvärr säga att Sverige ska inte vara för alla. Sverige ska vara för dem som gärna vill leva efter svenska värden. Och om man inte kan detta, då får man nog titta på något annat ställe. Inga pedofiler på våra gator! Ja, jag håller med. Inga pedofiler på våra gator! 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 Och sen har vi von Bukhari, von Hadid, att när hon var 9 år gammal, då kom Mohammed till henne och de hade det första samlaget. Det är alltså vad vi vet historiskt från Bukhari, från Hadid. Det finns såklart somliga, det finns en historiker inom islam som inte håller helt med. För att alla andra historiker inom islam säger att Aisha var 6 år när hon gifte sig. Men det är en historiker som inte håller med som säger att hon var 7 år när de gifte sig. Så det finns såklart lite olika åsikter. Men konklusionen är klar. Mohammed hade sex med en 9-årig flicka som han hade gift sig med när hon var 6 år gammal. Och det är, tycker jag, något som man bör veta. Och om man inte tror detta, om man tror jag hittar på detta, då är det bara att researcha själva och läsa Bukharis hadith. Då ser man att det jag säger är accepterat även av anerkända historiker inom islam. Jag tycker att om man ska ha en religion där man har en perfekt människa, då är nog inte det bästa att välja en person som har samlag med en 9-årig flicka. Då tycker jag man kan välja någon annan som är lite bättre, som inte har samlag med en 9-årig flicka kanske. Jesus till exempel hade inte samlag med en 9-årig flicka. Men hur som helst får man nog komma ihåg att Sverige är inte ett religiöst land. Sverige är ett sekulärt land. Alltså ska man hålla sin religion för sig själv. Om man blir glad av detta är det jättebra och jag hoppas det bästa för en. Men det är alltså inte så att Sverige ska vara ett land där religion bestämmer saker. Nej, så är det inte. Tyvärr finns det jättemånga i Sverige numera som tycker att Sverige ska vara ett land där religion bestämmer jättemycket. Och då får man ju välja. Vill man gärna ha ett sådant land eller vill man inte? Och så länge man accepterar att det hela tiden rycks lite på vilka gränser det finns, då är slutresultaten det att man får ett religiöst land. Och jag undrar bara om svenska folket verkligen vill detta. För om ni vill detta, då ska ni bara rösta som ni brukar. Alltså då får ni det. Och hur kan jag vara så säker på detta kan man fråga. Jo, för att det finns en religion i Sverige, islam, som inte vill ha demokrati, som bara vill ha att det ska vara ett teokrati, att religion ska bestämma. Och de som gillar islam, de får typ ungefär 8 barn per par. Och svenskar som inte är religiösa eller som är kristna, de får ungefär 2 barn per par. Då är det inte längre annat än matematik. Då kommer de som får 8 barn per par att bli flera. Och det är klart det kan dröja lite, men resultatet blir så. Och då får man ju fråga, är det så att länder blir jättebra länder när islam kommer dit? Och jag har inte sett det hända någon gång överhuvudtaget. Jag har ju läst ganska mycket om islams historia. Jag har aldrig sett det. Jag har aldrig sett att ett land har blivit bättre när islam kom dit. Vad jag har sett och vad jag har fått veta från svenskar som är lite äldre, det är att på 1950-talet i Sverige, där var det inga gängsprängningar och det var inga gängskjutningar och det var inga förnedringsrån och det var inga överfallsvåldtäkter och det var inga gängmord. Så det är alltså något som har hänt.
Och då kan man ju fråga sig om det här har hänt därför att svenskar och även kanske samer och finlands svenskar plötsligt har beslutat sig för att de gillar förnedringsrån, överfallsvåldtäkter, sprängningar och skjutningar. Eller kanske är det så att när ideologin och religionen islam kommer istället, då blir det ganska illa egentligen. Och man kan ju titta på de ställen där islam redan är och fråga sig själv, är det bra där? Är det lugnt där eller är det inte? Om vi nu tittar på till exempel på Syrien, Afghanistan, Pakistan, Irak, då är det inte lugnt där. Och därför konkluderar jag det helt uppenbara att om det är ställen där islam kommer och bestämmer, då blir de ställen inte särskilt lugna och fridsamma. Och så som jag tycker det är bäst att leva i ett land som är lugnt och fridsamt och även fritt, då tycker jag det skulle vara mycket bättre att vi sa i Sverige att islam får vara där islam är och Sverige får vara där svenskarna är. Och där ska islam inte vara. Men det är klart, om svenska folket tycker att Sverige har blivit mycket bättre, säkrare, tryggare de senaste 40 åren efter islam har kommit hit, då får jag acceptera detta. Det är demokratin. Så om ni tycker detta, då är det ju bara att rösta på någon av de partierna som tycker detta också. Alltså att Sverige har blivit bättre efter islam kom hit. Det finns ju många partier som tycker detta. Vänsterpartiet, Centerpartiet, Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Liberalerna, Moderaterna. Det finns ganska många partier som tycker att det går jättebra i Sverige med islam. Då är det bara att rösta på dem. Jag ställer upp med stram kurs Sverige därför att jag tycker annorlunda. Jag tycker att Sverige har gått från när jag var barn och kom ofta med min familj i Helsingborg, där jag har min svenska del av familjen. Där var Sverige hur vackert och bra som helst. Och det var i 80- och 90-talet. Och nu har Sverige varit, ja, det har blivit annorlunda, ska vi säga så. Och jag kan säga att jag har rest mycket runt i större städer i Sverige de senaste par månaderna. Och jag har ofta undrat om jag är i Sverige eller om jag är i Mellanöstern eller om jag är i Afrika. Och då kan man säga, nu är du rasist därför du säger att folk med annan ras är dåliga. Nej, för det första har jag inte sagt det, för andra tycker inte det heller. Men jag tycker att det är väl inget märkvärdigt om man säger som svensk. Vi vet från all vetenskap, från antropologi, psykologi, sociologi, etnologi, även historia, att om man ska ha frid, då är det viktigt att folk som bor i ett område tycker ungefär samma om hur man lever livet. Om det är så man inte vill ha frid, då kan man placera olika grupper av folk som har hela motsatsen av hur man ska leva livet nära varandra. Då blir det ingen frid. Det såg vi i forna Jugoslavien, så fort diktatorn var borta, då sa kroater, serber och bosniaker, vi gillar inte er, vi vill vara själva, för vi är olika. Det såg man i Rwanda, där tutsier och hutuer, de gillade inte varandra heller. Och därför var det så att hutuerna gjorde ett kupp, där de sa i radion, lyssna nu alla hutuer som hör på den här radion ute i landsbygderna. Nu ska ni ta era mancheter och gå till era grannar som är tutsi, som ni har känt i 40 år. Och sen ska ni våldta dem och mörda dem med mancheterna. Och det var vad som hände på ungefär 8 veckor i Rwanda i 93. Så nej, vi vet från historien att om man placerar folk som tycker mycket olika och motsatt om hur man ska leva livet jättenära varandra på samma ställe, då blir det ingen fri. Då blir det ingen lycka. Och därför får jag bara säga, om det är så att svenska folket önskar detta, då får ni också vara informerade om vad ni får. För ni kommer inte att få lycka och fri. Men det är klart, om ni gärna vill ha att vi har någon sorts Bagdad här med skjutningar varje dag, då kan ni rösta som ni brukar. Och jag har tänkt länge över, vad är det med svensken som gör att de fortfarande röstar så här, även om deras barn blir förnedringsrånade och våldtagna? Alltså det är, man kan ju inte tänka sig att man skulle göra något när ens barn blir förnedringsrånade och våldtagna. Då ska man göra allt man kan för att hindra detta. Och jag funderar över detta och jag tror inte att det är så att många svenskar vill hellre ha att deras barn är förnedringsrånade än att någon kallar dem. Finner du något? Och då har vi det man kan kalla för negativa fabriker. Det är inte rätt prioritering. Jag tror du känner lagt i mitten. Jag tycker att man ska säga så här.
det finns jättemånga folk i världen och de flesta som bor i världen har det inte särskilt bra. Vi ska klart hjälpa dem som inte har det bra och har det bättre. Men om vi ska kunna hjälpa dem ska vi först hjälpa oss själva. Om inte vi har ett tryggt och säkert land som funkar och har en bra ekonomi och ett bra rättsväsende och ett bra försvar, då kan vi inte hjälpa andra i världen överhuvudtaget. Så jag tycker nog man skulle ta och fokusera lite på att hemma i Sverige går det bra. Och är det säkert och tryggt. Sen när det här är ordnat, då kan vi hjälpa andra länder och andra folk. Det är inte vad som har hänt än så länge. Än så länge har man sagt, okej, vi kan använda 20 000 på att hjälpa en person, en ung man som har rest med kriminella genom hela Europa för att söka asyl i Sverige. Eller vi kan hjälpa 50 kvinnor och barn som bor i ett flyktingläger i närområdet så att de får mat så de inte svälter. Och då har man sagt varje gång att vi kommer att hjälpa honom som kom hit med kriminella. Vi hjälper honom istället för de 50 kvinnor och barn i flyktingläger. Det är en urusel prioritering av hur man använder sina pengar. Alltså, det är mycket konstigt att svenskarna inte verkar fatta vad som händer. Så jag får nog säga så här. Som jag ser det är det inget problem att bli kallad rasist så länge man inte är rasist. Och eftersom jag till exempel vet att jag inte är rasist så bryr jag mig inte så mycket att någon kallar mig det. För jag vet ju, jag har ju upplevt rasismen själv. Och jag vet ju att det är så tokigt att säga att någon är dummare eller värre bara man om man har blåa ögon eller vit hud eller svart hud eller gul hud. Det är hur dumt som helst. Kanske man istället skulle fokusera på hur folk beter sig. Kanske man skulle säga, om du kommer från något annat land och kommer till Sverige och du beter dig jätteilla, då kommer vi inte använda flera pengar på att försöka prata med dig och göra dig till en bra person. Då kommer vi att slänga i låset på kassan och säga, du, det där var det, nu är det kört, du får åka hem. Jag tror det skulle vara mycket bättre egentligen. Då skulle det vara pengar till polisen i Sverige, det skulle vara pengar att hjälpa de äldre i Sverige, det skulle vara pengar till bättre utbildning i Sverige. Om man säger så, att om du är gäst här, då får du inga extra chanser. Du får bete dig, annars får du åka hem. Det tycker jag egentligen är samma regler som folk har om man kommer och är gäst i deras hus. Det är väl inte så att om man är gäst i ett hus och man bajsar på golvet, då kommer man säga, ja kära gäst, nu får du en chans mera. Du kan stanna även när du har bajsat på golvet. Så funkar det inte. Man säger att då får du gå, du är inte välkommen som gäst här längre. Jag tycker det är helt rimligt om man säger samma till folk som inte beter sig ordentligt i Sverige. Om man kommer dit här och våldtar någon, eller hotar någon, eller förnedringsrånar någon, då tycker jag det är helt rimligt man säger, det där var det. Du fick chansen, du betedde dig illa, nu ska du åka hem och du får aldrig någonsin komma tillbaka. Jag har inte förstått varför några i Sverige tycker att det här är fel. Det är så att det har konsekvenser hur man beter sig i livet. Det finns jättemånga, inte så mycket idag men det har hänt andra ställen, som till exempel har ropat jättemånga fula saker åt mig. Och då kan jag ju ha lust kanske att ropa fula saker tillbaka. Men jag kan också bestämma att jag inte vill det. Det är fria viljan. Och jag tycker vi ska ha fria viljan mer i Sverige. Nämligen att folk tar val och det har konsekvenser de valen de tar. Och om man väljer att förnedringsråna någon och urinera en svensk tonåring i munnen medan man filmar det och skrattar åt detta. Eller man väljer att våldta en svensk tonårsflicka och filma det och skrattar åt detta. Då är det ett val. Och jag tycker resultatet av det valet ska vara att man aldrig mer får leva i Sverige. Då får man leva där man kommer ifrån. Så därför måste jag säga att det är mycket viktigt att svenskarna ändrar sig hur de tänker. Att de tänker lite mera, att det är inte bara viktigt att alla andra har det bra. Det är inte bara viktigt att folk som kommer här till från andra länder har det bra. Det är ganska viktigt egentligen att svenskarna har det bra. Och där får jag bara säga, om någon frågar mig prioriteterna, alltså vad ska jag prioritera? Då får jag erkänna att om jag kom i riksdagen skulle jag alltid prioritera att en svensk hade det bra om jag kunde välja mellan att någon annan hade det bra eller en svensk hade det bra. Jag skulle alltid välja att en svensk skulle ha det bra.
Och jag tycker egentligen att det är valet som alla i riksdagen skulle ta. Att det är alltid viktigast att en svensk har det bra och sen får andra ha det bra eller dåligt. Det kommer an på hur mycket pengar man har och vad man kan göra. Och det här tycker jag är mycket märkligt. Jag tycker också det är mycket märkligt att när jag ser mitt blod, svenska tonåringar blir förnedringsrånade och våldtagna. Då blir jag jätteledsen. Då blir jag så ledsen att jag vill kämpa varje dag för att stoppa detta. Men de i riksdagen verkar inte tycka detta. De verkar bara fortsätta med samma. Ja, kom hit, vi har inga problem. Jag förstår inte detta. Jag förstår inte hur man inte kan reagera som jag gör. Och bli jätteledsen och arg när man ser någon behandla en annan person så. Det är också ett mysterium för mig. Men jag försöker såklart lära mig. Och det är därför jag gärna vill prata med mycket, mycket folk på gatorna i Sverige. Än så länge har det varit svårt. Men jag vill gärna förstå, vad är det som har gjort att Sverige har slutat så här? För jag förstår inte det. Helt uppenbart är det för mig. Kan man inte bete sig för man bor någon annanstans? Kan man inte acceptera de värden man har i Sverige? Fri sexuell läggning, fri politisk övertygelse, jämbördhet mellan könen, att demokratin och yttrandefriheten och mötesfriheten gäller. Kan man inte acceptera detta? Då är Sverige fel land. Men det finns något bra att säga också. Därför det finns hur många länder som helst i världen som inte har detta. Så man inte gillar demokrati, yttrandefrihet och mötesfrihet. Då finns det jättemånga länder man kan välja som inte har detta. Om man inte gillar fri sexuell läggning, då finns det jättemånga länder i världen som inte har detta. Det finns jättemånga länder i Afrika där man blir skjuten om man är homosexuell. Om man inte gillar jämbördhet mellan könen, då finns det jättemånga länder i världen man kan välja där det inte är det. Där kvinnor måste göra vad männen säger. Så det finns ju ett val. Men jag tycker inte det är orimligt att säga att om man väljer Sverige, då måste man välja de värden som vi har här. Och det finns ju tyvärr också, jag ska bara säga det här för det finns så många lögner om mig. Så vi får säga några saker som är viktiga att komma ihåg. 1. Jag har aldrig varit i fängelse. 2. Jag får inga pengar av svenska staten. Jag jobbar som advokat i Köpenhamn. 3. Jag har aldrig varit åtalad eller dömd för något sexualbrott. Jag tycker det är ganska viktigt att få detta fram. Jag är egentligen bara en dansk-svensk advokat som blir mycket ledsen när jag ser tonåringar bli förnedrade och våldtagna. Jag skulle tro att det var ganska många i världen som tyckte samma. Men om det är ganska många i Sverige som tycker så, att tycker det är fel, då förstår inte jag varför de röstar som de gör. Det är min stora fråga. Varför röstar man då som man gör? Alltså han ropar där att han vill inte ha rasister på gatorna, han vill ha lugn och ro. Jag tycker jag har varit jättelugn. Jag erkänner att jag har varit lite ledsen och upprörd när jag pratade om förnedringsrånen. Men annars har jag varit ganska lugn. Och jag har ju redan berättat att jag inte är rasist. Jag tycker det är fel att döma folk på något som de inte har någon anledning, någon vilja i. Jag kan ju inte välja att jag är ljus i huden och har blåa ögon. Då skulle det vara ganska dumt att döma mig på detta. Men jag kan välja vilka idéer jag har. Så jag tycker man får kritisera folk för vad de gillar, alltså deras åsikter. Men inte hudfärg, ras, ögonfärg. Och det tycker jag är ganska självklart. I och för sig tycker jag också det är fel att gå till domstol om någon gör detta. Och det är för att jag tycker det är så dumt om man säger att någon ras är värre än någon annan ras. Att jag tycker inte domstolarna ska använda resurser åt detta. Jag tycker det är mycket bättre än demokrati. Att om någon säger alla vita människor är dumma, typ. Då är det mycket bättre bara att säga, du, varför tycker du detta? Har du något bevisning på att det är så? Jag tycker en demokrati skulle vara mycket bättre om man gjorde det. Jag tycker inte åsiktsbrott hör hemma i domstol. För jag tycker inte åsiktsbrott är något brott. Jag tycker bara att det ofta kan vara att en åsikt är ganska dum. Men det finns ju medicin mot dumma åsikter. Det är att argumentera emot de dumma åsikterna. Det är så demokratin bör vara.
Ja, jag har ju pratat ganska mycket nu och det kan också vara lite hårt att prata i en halv timme. Men jag tycker ändå att jag bara njuter av möjligheten, för ofta får jag ju inte den möjligheten att prata om vad jag tycker. När jag skulle till Skäggetorp i Linköping till exempel, där fick jag inte den möjligheten. Där blev jag omhändertagen av polisen därför att 3 kilometer borta var det andra folk som försökte döda polisen med stenar. I och för sig sa förvaltningsrätten i Linköping att det var fel. Och jag tycker det, jag håller med, det var ganska fel. Men det händer ganska mycket i Sverige just nu som kan vara mycket, mycket betydande för hur Sverige slutar. Jag vill gärna att Sverige slutar så här. Det var några årtionden från 1980 till 2025 där det var stora problem i Sverige. Men sen blev Sverige igen ett mycket, mycket fridsamt, lugnt och lyckligt land likt Astrid Lindgrens Emil från Lönneberga. Det skulle jag tycka vore en bra beskrivning av historien om Sverige ska skrivas om 30 år. Men det finns ju såklart något som är mer realistiskt. Nämligen att om 30 år skrivs historien om Sverige så här. Den första kalifen i Sverige tillträdde år 2032. Vill man detta, då är det bara att rösta på de partierna som redan finns. Det är lite intressant hur tidningen i Uppsala beskriver saker som har hänt i Uppsala involverande mig. Och jag tycker det är intressant därför jag gillar romaner, alltså jag gillar fiktion. Och att läsa tidningen i Uppsala om mig åtminstone är ungefär samma. Till exempel blev jag försökt mördad 1 maj på Sportsfältsvägen. Jag gick in i min bil med 2 kompisar, vi var 4 i bilen. Och det kom ungefär 15 personer springande från moskén. Den första som kom på min sida av bilen, han slog med sin knytade näve så hårt i min sidoruta att han lämnade blodspår. Alltså han lämnade blod på min ruta. Så viktigt var det för honom att komma in till mig. Den nästa hoppade på framrutan så att den sprack. Och den sista häktade fast sig på framrutan och försökte komma in i bilen. Jag vet med säkerhet att de här 15-20 personerna, om de hade kommit in i bilen till mig, då hade de mördat mig och mina 3 kompisar. Det är ingen tvekan hos mig om att det var vad som skulle hända. Men det som tidningen i Uppsala skrev, det var att Paludan blev skrämd bort från Sportsfältsvägen efter han hade bränt Koranen. Alltså, jag brände ingen Koran på Sportsfältsvägen, har jag aldrig gjort. Och skrämt bort, ja det är klart om man kallar mordförsök för att skrämma bort, då blev jag skrämt bort. Jag kan säga att de poliserna som kom dit, de hade inte kunnat stoppa de här ligisterna om ligisterna hade kommit åt oss i bilen. För då hade det varit för få poliser. Så att säga att vi blev skrämt bort är nog lite oprecist skulle jag säga. Och det är tyvärr så det är, och jag tror att det är för att tidningen i Uppsala, de gärna försöker berätta för folk i Uppsala att allt i Uppsala är egentligen lugnt och alla är fridsamma och den där höga extremistiska dansken som kommer och stör vår frid. Alltså, det enda jag gjorde var att jag stod bredvid min bil i 10 sekunder med min egen bok. Det tycker jag är ganska fridsamt. Det som de gjorde var att de förstörde bilen och försökte mörda mig och 3 andra. Sen när bilen blev kört på verkstad, då bröt de in på verkstaden och eldade upp bilen och filmade detta. Det är inte så fridsamt det heller.
I och för sig var det inte min bil. Det var en hyrbil och det var ingen självrisk. Så jag kan ju säga att jag inte bryr mig så mycket, men fridsamt är det ju inte just. Jag tror egentligen att det finns stora områden i Uppsala som är ganska fridsamma. Men jag är också säker på att det finns stora områden som inte är det. Och jag tycker det är intressant varför de inte är det. Och därför tycker jag det är intressant att komma till exempel till Gottsunda eller flera andra områden runt Uppsala och fråga folk där hur det är att bo där. Och om det är så att man kan yttra sig som man vill dessa ställen eller kanske inte helt kan yttra sig som man vill. Och i en demokrati är det helt rimligt. Man får komma dit, ha en allmän sammankomst och ställa dessa frågor. Och om man vill kritisera någon idé, till exempel kommunism, islamism, islam eller någon annan idé, då får man göra det. Man får säga att man tycker illa om dessa idéer. Man får också ta sin egen bok, till exempel Karl Marx stora bok. Det får man ta och bränna om man vill. Man får också ta Mein Kampf och bränna den om man vill. Och man får också ta Koranen och bränna den om man vill. Man måste inte tycka om alla idéer i världen. Det är tillåtet att inte gilla alla idéer och kritisera somliga idéer. Och eftersom min övertygelse är att en stor förklaring på varför Sverige har blivit ett mycket osäkert och kriminellt land är just islam. Då är det inte märkligt att jag kritiserar islam. Jag försöker bara berätta för folk i Sverige att eftersom det aldrig har hänt i världshistorien att ett icke-muslimskt land har blivit lyckligare och säkrare när islam kom dit, då är det inte så säkert att det kommer att hända i Sverige heller. Om det händer i Sverige, då skulle det bli första gången i världshistorien att det har hänt att ett icke-muslimskt land har blivit tryggare och säkrare när islam kom dit. Hela Mellanöstern var kristent. Nu är det islam. Nordafrika var kristent, nu är det islam. Afghanistan var buddhistisk, nu är det islam. Pakistan var hinduistisk, nu är det islam. Och därför får man säga, om man ser på historien, är det så att när islam kommer dit ett nytt ställe, då blir slutresultaten alltid att det blir bara islam. Det finns ett undantag i världshistorien, nämligen den iberiska halvön. Där spanjorerna med Sankt Jakob mordödaren drev ut morerna från Spanien. Men det tog 600 år. Och jag tycker ändå det är bättre att vi säger stopp nu än att få islam jättemycket i Sverige och sen hålla på i 600 år att driva ut islam igen. Och sen får man också komma ihåg att varje dag är det svenska barn som har en dag mindre att leva. Ja, det gäller ju för oss alla. Men jag vill gärna att svenska barn och ungdomar får en trygg och lycklig liv i Sverige. De har ju inte valt det här. Man frågade inte dem. Du, vill du gärna bli född i ett land där det finns jättemycket islam och där du blir förnedringsrånad och våldtagen innan du har fyllt 16 år? Eller vill du gärna bo i ett land där det inte händer? Om man frågade dem detta innan de blev födda, då är jag säker på att alla skulle ha sagt nummer två. De vill helst bo i ett land där det inte händer. Men eftersom de inte fick valet, då tycker jag vi har en skyldighet som vuxna i Sverige att jobba för att det här händer inte längre. Och det finns ju tyvärr inte sätt att göra så att alla blir glada. Om man vill jobba för att folk inte blir förnedringsrånade och våldtagna, då kommer inte förnedringsrånare och våldtäktsmän att bli glada. Men alla andra kommer att bli ganska glada. Och jag tycker egentligen det är ganska uppenbart att förnedringsrånare och våldtäktsmän är inte folk som vi ska jobba för att göra glada. Jag har ingen lojalitet gentemot förnedringsrånare och våldtäktsmän. Jag tycker att de är urusla och värdelösa. Och jag tycker inte att de har ett lika värde. Jag tycker att en våldtäktsman och en förnedringsrånare har mycket lite värde. Och jag tycker att folk som är fridsamma och hjälper andra och jobbar och gör sitt bästa för att andra ska ha det bra har ett mycket högre värde. Så därför tycker jag nog att det är väl inget konstigt med att man måste ta beslut som kanske för många svenskar kan verka lite hårda. Men det är några gånger nödvändigt att ta hårda beslut om det ska bli bra. Det är detsamma när man river av plåstret. Det gör lite ont först, men det blir bra efteråt. Och jag är alltså den som gärna vill riva av plåstret.
Och det kommer kanske att göra lite ont för att jag säger öppet vad som är. Nämligen att jag tycker inte alla människor har lika värde. Jag tycker de som beter sig kriminellt och dåligt har mindre värde. Och jag vill ha ut dem om de inte är svenska medborgare. Och det är möjligt att det gör lite ont om en svensk hör detta. Men det kommer göra mycket mer ont om jag inte får göra detta. Då kommer det på allvar att göra ont. Och därför tycker jag nog att det vore bäst att man accepterar att jag kommer i riksdagen och jag drar av plåstret. Och det gör lite ont, men sen blir det bra. Hvor lang tid har du været i gang? 40. Ja. Jeg vil stille en Alltså jag kommer inte ihåg att jag någonsin skulle ha sagt något negativt om muslimer i Sverige. Jag kan faktiskt säga med garanti, det har jag inte gjort. Men jag har sagt något negativt om islam. Och jag tycker egentligen du ska se på kriminalitetsstatistiken och se om vem som gör våldtäkter i Sverige. Och då kan man ju säga så här, eftersom det finns jättemånga etniska svenskar i Sverige, då är det inte så konstigt att de gör ganska många våldtäkter. Men proportionerna kan vara fel. Om det är så att det finns en befolkningsgrupp i Sverige som bara är 10% av befolkningen men ändå gör 35% av alla våldtäkter, då är det nog ett problem med den befolkningsgruppen mera. Alltså jag tycker inte jag har sagt något rasistiskt överhuvudtaget. Tvärtom har jag 2 gånger sagt att jag inte tycker man ska vara rasist. Men jag får också säga att det är ju så i Sverige tyvärr att även att tala om vem som gör mer kriminalitet kan jättefort bli olagligt om man säger det på fel sätt. Och därför får jag tyvärr vara mycket försiktig med hur jag säger detta. Men jag får bara säga att det är ingen hemlighet att vissa grupper som kanske inte är så många procent av Sveriges befolkning ändå är en grupp som gör jättemycket av våldtäkts- och förnedringsrånskriminaliteten. Och där tycker jag ju att det lättaste vore om de inte är svenska medborgare som gör sånt att de skickas ut. Och sen finns det ju såklart också svenska medborgare som gör sånt och tyvärr måste jag säga, och det säger jag för att jag är utbildad jurist. Och när jag läste juridik först, då var jag ju som oftast, som man är när man är mycket ung, lite naiv och idealistisk. Ja, jag är fortfarande idealistisk, men jag är inte lika naiv. Och jag tyckte därför att det var fel med hårda straff, för att det var, man skulle bara hitta det bra i människor. Men nu har jag blivit klokare. Och jag vet att det finns jättemånga människor som är jätteelaka, som inte har något bra. Och därför finns det tyvärr bara straff tillbaka. Och därför tycker jag egentligen att hårda straff är jättebra. Därför att då om man våldtar och förnedringsrånar folk och kommer 15 år i fängelse, då är det 15 år där det inte är någon som blir våldtagen och förnedringsrånad av den som sitter i fängelse. Ja, jag tycker så. Jag tycker inte det är så att man kan våldta eller förnedringsråna någon och säga: åh, herregud, det var ett litet fel där. Jag vet inte hur det hände, men jag våldtog den där kvinnan och förnedringsrånade killen där, men ja, det var något fel. Jag hade en dålig dag. Nej, jag menar inte det är så. Jag menar att om man gör detta, då vet man vad man gör. Och då är man en sån människa som inte ska få vara bland vanligt folk. Då vill jag hellre att man är i fängelse. Och jag har även sagt, fast det kommer nog inte hända, men jag har även sagt att man kan ju jobba i gruvorna också. Men det blir kanske lite mycket. Fast jag får säga ärligt talat att när jag ser de här filmerna på förnedringsrån, då skulle jag inte ha några problem med att gärningsmannen kommer att jobba 15 år i gruvorna. Det får jag säga. För jag blir så ledsen när jag ser detta. Så jag har inget tillbaka för dem som gör sånt. Det får jag säga. Och jag tycker tyvärr att det är enda sättet att få stoppa detta. Det är att man vet att det blir 15 år i gruvorna om man gör detta. Då tror jag inte man gör det så mycket. Så därför
får jag bara säga att jo, det finns kriminalstatistik på vem som gör vad då. Men eftersom svenska lagen gör det mycket farligt att prata om detta kan jag inte säga mer specifikt. Men man kan ju kolla själv. Det finns jättemycket statistik på detta. Det finns faktiskt också ett annat sätt som man kan göra, att det är mycket svenskar i Sverige och kanske inte så många andra. Och det sättet är ganska lätt, så jag tyckte man skulle göra det snart. Nämligen att säga, om du inte är svensk medborgare, då får du inget socialbidrag. Det är ganska effektivt kan jag säga, om man gärna vill ha att det är ganska många svenskar och inte så många andra i Sverige. Men är det då jag vill stänga ut alla som inte är svenska medborgare? Nej. Det finns ju även icke-svenska medborgare som jobbar. Och jag vill inte ha dem inte ska få jobba. Om man jobbar och får lön, då har jag inte sagt man inte kan vara i Sverige. Fast det finns ju såklart undantag där också. Om man jobbar och får lön, men även jobbar på fritiden för att Sverige ska bli ett samhälle där kvinnor måste göra vad män säger. Och där homosexuella kastas ut från en byggnad och sen stenas ihjäl. Då tycker jag nog att det är fel land man har valt. Då tycker jag det skulle vara ett annat land. Och jag kan komma med ett förslag här, för det finns länder där det är så. Afghanistan, Somalia, Saudiarabien. Där kan man åka dit om man gillar detta. De har de reglerna där. Och det är ju egentligen någon sorts patologisk altruism som är den sjukdomen som har kommit över Sverige. Och jag förstår ju egentligen det, för om man har blivit uppdragen med att man ska vara snäll och att man ska vara snäll mot andra och att alla andra är snälla mot en, då tror man ju nog kanske att så är det i hela världen. Och jag får bara säga att jag skulle uppskatta om svenska skolorna lärde svenska barnen att så är det nästan ingenstans i världen. De flesta ställen i världen är det raka motsatsen. Nämligen att folk gör elaka saker mot andra som de själva har det bättre. Och man kan tycka det är ganska illa. Jag till exempel tycker det är ganska illa. Men jag får ju också acceptera att så är världen. De flesta människorna i världen är inte som vi. Och då tycker jag kanske att det vore bra att de får stanna och leva som de vill där de bor. Och sen får vi stanna och leva som vi vill var vi bor. Det tycker jag skulle vara ganska rimligt. Och det är väl egentligen inget konstigt med detta, för vi vet ju genom hela historien, världshistorien, att folk är mycket olika. Folk är inte samma. Och jag pratade igår med en Bahaia, som är en religion. Han kom hit och sa till mig att han ville gärna ha fri i hela världen och alla skulle vara samma och alla religioner var samma. Och jag sa till honom att det var ju ett mycket optimistiskt och positivt synsätt, men att jag hade inte samma. Jag vill gärna ha att alla i världen lever i lycka. Men jag vet att de kommer inte leva i lycka om olika folk måste leva samma ställe. Och dessutom är det ju så att det sättet vi i Sverige definierar lycka på är inte samma sätt som man definierar lycka i Afghanistan. Om det var det, då skulle afghanerna ha sagt vi vill gärna ha den här regeringen som västerlänningarna har gett oss. Men det sa inte afghanerna. Afghanerna sa, nej, taliban är bra. Jo, det finns somliga afghaner som inte tycker taliban är bra. Det är rätt. Men de flesta tycker taliban är ganska bra. Jag tycker inte det, men jag får ju acceptera att de tycker det. Då får man ju ha deras land som man vill. Och då får vi ha vårt land som vi vill. Och vi vill inte ha ett land där det är män med flera kvinnor som måste göra som männen säger. Vi vill inte ha ett land där man som kvinna måste gifta sig med den som pappa bestämmer. Vi vill inte ha ett land där man blir mördad om man är homosexuell eller om man är käraste med någon som man inte har fått tillåtelse att vara ihop med. Ett sådant land vill inte svenskarna ha, och jag vet detta.
på denna punkt kan jag med säkerhet säga att jag pratar för den stora majoriteten av svenskar. Men då måste man också rösta så. För om man röstar på partier som vill ha att vi blir ett sådant land, då blir det ett sådant land. Och då kan man ju invända i och för sig, nej, men de stora partierna, Socialdemokratin, Moderaterna, Vänsterpartiet, Centerpartiet, de har inte sagt att de vill ha ett sådant land. Nej, det har de inte sagt. Men de har en politik som gör att i slutet blir Sverige ett sådant land. Och då får man ju tänka sig lite om och fundera om det verkligen är rätt parti att rösta på i så fall. Och det finns ju också folk som har sagt att jag gillar att förnedra andra människor. Och där får jag bara säga att det stämmer ju inte. Men jag kan tycka att det kan vara nödvändigt att förnedra en idé. Om jag tycker den idé är mycket förnedrande och elak, då kan det vara nödvändigt att förnedra den idén för att visa vad jag tycker om den. Jag blev frågad igår av en polis, för han sa till mig, du lever ju ett ganska hårt liv. Du måste ha livvaktsskydd, du blir försökt mördat, du blir hotat med att bli mördad varje dag. Vad är det som driver dig? Och jag sa till honom, ja, det är sant. Det är ett hårt liv jag lever. Jag kunde ha levt ett liv som advokat i Köpenhamn med mer lyx och flera pengar och inte så mycket hot. Men å andra sidan har jag ju sett svenska tonåringar bli pissade i munnen och filmade medan någon står och skrattar åt det. Och när jag träffar någon svensk tonåring som har upplevt detta, då vill jag kunna se honom rakt i ögonen och säga att du, jag gjorde allt som var möjligt med all min kraft för att förhindra att flera tonåringar utsätts för detta. Så det är precis vad som driver mig. Och tyvärr fick jag tårar i ögonen nu, men det är därför jag blir så ledsen när jag pratar om dessa saker. Så därför kommer jag inte att stoppa, för att så länge svenska tonåringar blir våldtagna och förnedringsrånade, då är det nödvändigt att jag och andra i Strongklubb Sverige kämpar för att Sverige ska bli annorlunda. Att Sverige ska vara känt som ett land där det inte är förnedringsrån och där det inte är våldtäkt och där det är mycket frisamma människor som beter sig ordentligt. Ja, alltså jag har inte bränt någon bok idag. Varför? Vad har de gjort dig för att du ska bränna Koranen? Jag skulle säga att islam har gjort mig jättemycket för... Som vad? Ge mig en anledning. Alltså till exempel tycker ju islam att demokrati är fel. Nej. Och har du inte läst Koranen? Jo, jag har läst Koranen. Men då vet du ju att det är Allahs ord som gäller, det är inte demokratin som gäller. Och det tycker jag att om man vill ha så i muslimska länder, då har jag inget problem med det. Ja, men varför har du problem med folk som bor i Sverige eller något annat land? Ja, det är ju därför jag tycker inte man ska jobba för att Sverige också blir ett sådant land där det inte är demokrati. Det tycker inte jag. Jag gillar inte. Miro, det går inte att dansa. Och sen frågade du vad muslimer har gjort mig och jag kan säga så här. Jag vet ju inte vad de på Småsvensvägen var. Det är möjligt att det stod 15 buddhister framför moskén. Men de 15 buddhisterna försökte mörda mig. Okej, de hade en anledning för det, eller hur? Nej, de hade absolut ingen anledning för att mörda mig. Det tycker du. Ja, men så är det i demokrati. I demokrati tycker vi att man får inte mörda folk. Och det finns ingen anledning som kan försvara att man försöker mörda folk. Ja, men ändå. Nej, det är inget ändå. Alltså så är det i Sverige. Vi har ett land här där det aldrig är okej att mörda folk. Om man inte gillar det, om man gärna vill vara ett land där det några gånger är okej att mörda folk, då finns det andra länder du kan välja. Det finns jättemånga länder man kan välja om man gärna vill ha ett land där det är okej att mörda folk av någon anledning. Sverige ska inte vara ett sådant land. Det var du som gjorde det här, det var du som har startat det här, inte vi. Vad pratar du? Jag gick ut på min bil med min egen bok i handen och stod där i 10 sekunder. Och sen var jag och tre av mina kompisar försökt mörda det. Du håller i Koranen, du ville bränna det. Ja, just det. Ja, de har rätt med det. Ja, du tycker de har rätt, du säger de har rätt med det att försöka mörda mig därför jag ville bränna min egen bok. Din egen bok, är det muslim? Nej. Ja, men vad säger din egen bok? Jag äger den boken. Jag äger den boken. Jag kan äga en koran. Det är möjligt för mig att äga en koran. Vadå du äger koranen? Du kan läsa den men du äger inte
Och sen du säger du har läst den om och igen, vadå? Jag äger jättemånga koraner. Om jag vill bränna dem, då får jag göra det. Så funkar det i Sverige. Ja, tack för den stora demokratiska dialogen. Men jag får ju också säga att jag är inte färdig på Sportsfältsvägen. Nu tycker jag egentligen att eftersom jag bara hade tänkt mig att bränna Koranen en gång på Sportsfältsvägen, men att det är folk där som tycker att mord är bra, då kanske fem gånger är bättre. Och därför är det klart att det blir en mycket varm sommar i Uppsala på Sportsfältsvägen. För jag kommer ansöka om att komma tillbaka till Sportsfältsvägen jättemånga gånger. Och då blir det tyvärr så att jag kommer tillbaka för att visa vem som har makten. Och jag måste detta, för det måste vara polisen och därmed svenska folket som har makten. Så jag måste komma tillbaka till Sportsfältsvägen och göra de sakerna jag vill göra för att visa att det är svenska folket och demokratin som bestämmer, även på Sportsfältsvägen. Jag är egentligen lite ledsen att svenska media presenterar mig som någon högerextremistisk koranbrännare. Jag tycker egentligen det är mycket fel. Jag tycker bara att jag är en mycket snäll, vanlig svensk man som gillar att man beter sig ordentligt. Jag är även libertarian, och det betyder jag tycker att var och en ska ha en stor frihet från staten. Inget av detta är högerextremistiskt. Jag tycker det är viktigt med demokrati. Jag tycker att rättssamhället är viktigt. Jag tycker att yttrandefrihet och mötesfrihet är viktigt. Inget av detta är högerextremistiskt. Just nu är det intressanta fall i förvaltningsrätterna i Sverige, därför att efter korankravallerna i påsken i år, efter korankravallerna i ramadanen i år, där var det ju så att polisen först försökte neka mig att ha allmän sammankomst överhuvudtaget, och sen accepterade de allmän sammankomst, men bara på ställen många kilometer från var jag ville vara. Och där har förvaltningsrätten i Göteborg för några veckor sedan sagt att det går inte. Polisen får anvisa en annan plats inom samma stadsdel, men polisen får inte anvisa en annan plats än en helt annat ställe i stan. Så nu väntar jag bara på att polisen accepterar detta. Och när de accepterar detta, då kommer sommaren i Sverige att bli mycket spännande. För det enda orsaken till att det inte har varit mera korankravaller, det är att jag har inte sedan påsken fått vara på ställen där jag gärna ville ha min allmänna sammankomst. Så jag tycker det blir mycket spännande att komma till Sportsfältsvägen och Gottsunda och andra ställen här i Uppsala. Och då får vi ju se om Uppsala Nya Tidning har rätt när de skriver och insinuerar att jag är en oromakare och alla som bor här i Uppsala är mycket fridsamma. Jag skulle tippa att det finns en eller två eller 200 som inte är särskilt fridsamma i Uppsala. Jag vet åtminstone det finns ungefär 15 eller 20 på Sportsfältsvägen som inte är särskilt fridsamma. Och det var ju också intressant att den här personen där, han sa att det var acceptabelt, det var rätt att de försökte mörda mig, för jag ville ju elda upp min egen bok, och därför var det rätt att de ville mörda mig. Han var en mycket ärlig person, han sa vad han tyckte. Jag tror faktiskt inte du får vara maskerad när det är allmänna sammankomster. Jag får vara maskerad jag vill. Nej, jag är inte säker på det. Alltså, jag skulle säga om svenska polisen gjorde sina uppdrag tillräckligt, då skulle du få veta att du inte får vara maskerad. Är det för att du är rädd för att visa ditt ansikte? Nej, jag pratar inte ditt språk. Här i Sverige pratar vi svenska. Och jag förstår att jag kanske inte pratar perfekt svenska, men jag försöker. Så du försöker också. Ska jag säga det på svenska?
Ja. Ja, knulla din mamma. Varför säger du att du vill knulla min mamma? Så, för jag kan det. Men det var ju inte snällt. Va? Ja, du pratar inte särskilt snällt. Man ska inte säga så till folk. Nu går du din väg. Ja. Det som hände nu, det var en person som hade något kulmonstret som man inte vet vem det var. Och han sa då till mig att han skulle knulla min mamma. Ja, alltså jag kunde ju såklart säga att eftersom han sa till mig att han skulle knulla min mamma, då skulle det vara rätt att bränna Koranen i någon sorts lov till hans uttalande. Men jag tycker ändå att eftersom det är så trivsamt här, då är det nog bättre bara att fortsätta med att prata. Men jag tycker också att man får komma ihåg att om Uppsala Nya Tidning skriver imorgon att jag har sagt många elaka saker till folk här på Vaksala torg, då stämmer inte det. För det enda som har sagt som var elakt, det var att den där personen sa att han skulle knulla min mamma. Thank you.
Jag står bara och undrar lite vad Uppsala Nya Tidning har tänkt sig att skriva. Och jag tror, jag gissar bara här, jag tror de har tänkt sig att skriva Paludan besviken, blev inga kravaller på Vaxholms torg. Och därför jag bara säga, nu, jag är hur nöjd som helst. Därför att en sällan sak har hänt idag, än så länge. Jag har fått prata och berätta folk som har kommit hit vad jag tycker om saker. Det har inte hänt särskilt ofta, så jag är hur nöjd som helst. Jag skulle inte säga att jag var lycklig, men det är för att jag vet hur Sverige är. Då kan det vara svårt för mig att hitta lycka. Men jag skulle säga att jag är ganska nöjd. Och det är ju också så att om det har varit stor risk för en kravaller här på Vaxholm och Torg, då hade inte polisen godkänt mitt tillståndsansökan. Då hade det inte varit här alls. De vill än så länge bara godkänna där de är ganska säkra på att det blir något kravaller. Jag har inte haft möjligheten att berätta för folk i Navestad, i Norrköping, i Vivalla i Örebro, i Skäggetorp, i Linköping, i Hjälbo och Angered i Göteborg vad jag tycker om saker. För antingen har polisen nekat eller också har det varit så mycket kravaller innan jag kom dit att det inte var möjligt att komma dit. Därför är det ju klart bra att jag idag har haft möjligheten lite grann att berätta vad jag tycker om saker. Och då kan man ju såklart tycka att det jag säger är dumt, men det kan också hända att några tycker att något av det jag säger egentligen är ganska vettigt. Och om man tycker att något av det jag säger är ganska vettigt, då får man ju fundera på vem ska man då rösta på till riksdagen. Och då, om man hittar någon i riksdagen som är kandidat till riksdagen som man tycker är mera vettig, då ska man rösta på den personen. Men annars, då kan man rösta på mig. Och egentligen är det en fråga om vilken sorts person vill man ha i riksdagen? Vill man ha en person som riskerar sitt liv för att svenska ungdom inte ska bli förnedringsrånade? Eller vill man ha en person som gärna vill ha jättemycket pengar för att vara statsråd? Det kan man ju fundera lite på. Ja, alltså jag kan ju säga så här, åtminstone kan jag erbjuda något nytt. För Jimmy Åkesson har ju haft 15 år på sig. Och sen kan man ju komma med all möjliga ursäkter för varför det inte har lyckats. Men det är Jimmy Åkesson som får komma med de ursäkterna. Jag kan ju bara säga att jag tycker det finns skillnad mellan mig och Jimmy Åkesson. Och en skillnad är att han har kallat mig en idiot. Men jag har aldrig kallat honom en idiot. Ja, jag tycker ändå jag vill läsa upp från en artikel som jag läste idag från Samnytt. Det är en artikel som refererar Svenska Dagbladet. Granskning avslöjar polisens mordutredare kan inte svenska. De grova brott som begås av de invandrarkriminella gängen är nu så många att de långt överstiger det svenska rättsväsendets utredningsresurser. Det erkänner vi självförträdande rikspolischef Johan Olsson. En granskning som Svenska Dagbladet gjort ger en skrämmande bild av en poliskår där nu utexaminerade, oerfarna och inte sällan också inkompetenta poliser och civilanställda nu sätts in för att försöka lösa gängmord. Samtidigt som dessa brott drastiskt ökar, minskar uppklarningsprocenten kraftigt. Den grova väpnade gängkriminaliteten eskalerar som en direkt konsekvens av en alltför hög invandring. Det erkänner numera även Socialdemokraterna. Ändå fyller man varje år på med uppemot 100 000 nya uppehållstillstånd. En majoritet till personer från de länder vars medborgare man redan har mycket stora svårigheter att integrera i samhället. S-regeringen berömmer sig för att storsatsa på polisen. I år får polisen nära 3 miljarder mer än förra året.
Den totala budgeten ligger på drygt 30 miljarder kronor. Inför höstens riksdagsval har justitieminister Morgan Johansson lovat att polisen under en fortsatt S-regering kommer att få så mycket som 40 miljarder i budget i framtiden. Han har också lovat att knäcka gängen, men av det löftet kan ännu inte mycket av infriande skönjas. Ta tid att få fram kompetenta och erfarna mordutredare. Pengar kan dock inte trolla fram de många erfarna mordutredare som nu skulle behövas för att möta den mångkriminella explosion Sverige nu upplever med bland annat över 30 dödsskjutningar fram till och med maj månad, vilket är nytt rekord. Skickliga mordutredare som når resultat är hållbara med en gedigen polisutbildning följd av mångårig arbetslivserfarenhet. Men polisyrket har som en konsekvens av den galopperande grova brottsutvecklingen blivit allt mer impopulärt. Så många som en tredjedel av stolarna på polisutbildningen gapar tomma. Detta trots att intagningskraven sänks under vad polisutbildarna själva menar är acceptabla om det ska komma ut en kompetent polis i slutet av utbildningen. Situationen förvärras enligt kritiker ytterligare genom att fokus vid intagning idag ligger mer på sådant som kön, etnisk mångfald, sexuell läggning och religiös åskådning än på traditionella egenskaper för att bli en bra polis. Allmänhetens förtroende för att polisen klarat att upprätthålla lag och ordning stärktes inte under påskhelgens korankravaller där 200 poliser skadades när de retirerade för islamisters och gängkriminella stenar och lämnade kvar sina utryckningsfordon som våldsverkarna antingen eldade upp eller skar och körde runt i. En djup dykning i det problem polisen brottas med som Svenska Dagbladet gjort ger en skrämmande bild av en myndighet i fritt fall där det saknat både resurser och kompetens för att hålla jämna steg med den grova invandringsrelaterade brottsligheten. Mordutredare kan få arbeta helt ensamma med att försöka klara upp ett gängmord. Och det får man en medarbetare delegera till sig, så kan det vara en person som inte bara har noll erfarenhet av polisiärt utredningsarbete utan som även saknar polisutbildning och inte behärskar det svenska språket i vare sig tal eller skrift. Andra mordutredare vittnar om att de fått assistans i arbetet av nyutexaminerade poliser med så svag psyke att de suttit och skakat i stolen av rädsla när misstänkta ska förhöras. Först tar det ju år för oss att få en färdigutbildad polis. Sedan tar det många år därifrån till de blir erfarna mordutredare. Så den här bristen, den är ju både när det gäller antal men också när det gäller erfarenhet. Därför kommer det att ta lång tid innan vi fyller den, berättar ställföreträdande rikspolischef Johan Olsson för Stadsradio. Även om uppklaringsprocenten är låg menar Olsson att man givet de dåliga förutsättningar polismyndigheten har att arbeta med när det gäller resurser och kompetens ändå inte når så usla resultat som man kunnat befara. Han vill inte helt räkna ut sin myndighet som slutgiltig förlorare i kampen mot de kriminella invandrargängen. Den bild som framträder i SVDs reportage är dystrare. Här refereras till regelrätta rop på hjälp från polisutredare som upplever sig på knäna. Utredare som säger upp sig i utbrändhet och omdömen som att situationen på polismyndigheten när det gäller utredningar av gängmord relaterade grova brott är värre än någonsin. Caroline Asplund är en av de utredare av grova brott som SVD har talat med. Hon är stationerad i Stockholm och har på sitt bord flera gängrelaterade dödsskjutningar. Hon instämmer helt med Johan Olssons bild av situationen att den invandrade grova brottsligheten har nått en nivå som vida överstiger vad polisen klarar att hantera. Asplund vittnar om hur resurs- och kompetensbrist leder till fel och slarv, exempelvis att avgörande den avbevisning inte kommer in i utredningen i tid och att utredningarna tar så lång tid att misstänkta hindrar begå nya mord eller andra grova brott innan de frihetsberövas, lagförs och sätts bakom lås och bom. SVD redogör också för en situation där kriminella invandrargäng som dödspatrullen inte bara finns i barnens och ungdomarnas närmiljö utan också är deras stora idoler. Hjälp med att etablera den bilden av sig själva får gängen om en kader av gangsterrappare som inte sällan själva är grovt brottsaktiva. Rapparna får i sin tur draghjälp av media, inte minst skattefinansierade SR och SVT, att marknadsföra sin våldsbejakande musik.
I artikeln berättas om barndomsvännerna Sixty och Fishy, två av de många invandrarungdomar i de utsatta områdena på Järvafältet i Stockholm som sugits in i den antisociala och gängkriminella livsstilen. Sixty började sin utomförskapsbana med att hota skolpersonal, ta droger och slås hemma. När han var 16 år genomförde han ett väpnat rån mot en butik där flera skott avlossnades. Han dömdes till slut en ungdomsvård men fortsatte begå brott så snart han släpps ut. Idag är han välkänd av polisen i Järva och är noterad för inte mindre än 47 misstankar om brott. De hårt pressade brottsutredarna har måste prioritera vad man ska gå vidare med. Av de 47 misstänkta brotten står han nu tillsammans med kompisen och kompanen Fishy åtalad för 3. Mord, medhjälp till mord och grovt vapenbrott. På fredagen föll de i målet. Sixty, som egentligen heter Mohsin Ibrahim Hussein, döms till 13 år och 10 månaders fängelse. Fishy, vars riktiga namn är Abdikarim Dahir Ibrahim, får 10 års fängelse. Samtidigt har utredningen kritiserats för att båda dessa livsstilskriminella kunnat vistas på fri fot alldeles för länge, till följd av långsam brottsutredning, men också därför att den häktning i utevaro som utfärdats mot dem inte följs upp med någon polisiär åtgärd att försöka hitta och frihetsberöva dem. Det var till och med så att de både vid ett tillfälle visiterades av en polispatrull efter att ha uppträtt på ett misstänkt sätt i en park. En av dem var vid tillfället iförd skottsäker väst. Men även eftersom patrullen inte hade fått någon information om att duren var efterlyst släpptes de direkt efter kontrollen. En omständighet som bidrar till att polisen inte gör fullt så dåligt ifrån sig trots den skriande resurs- och kompetensbristen är att man fått draghjälp från den franska och federala amerikanska polisen med uppgifter ur de chat-appar som de gängkriminella använt för sin kommunikation i planeringen av brotten och vars kryptering de utländska polismyndigheterna knäckt. Försvåra situationen gör i gengäld den tystnadskultur som råder i utanförskapsområdena där ingen vill vittna om vad man vet. Därför man är rätt för repressalier men också på grund av etnisk identifikation och lojalitet där det svenska majoritetssamhället i allmänhet och polisen i synnerhet betraktas som fiender. En annan problematisk tystnadskultur finns inom rättsväsendet. SvD har i sin kartläggning av dess tillgång stött på många som inte öppet vågar träda fram och berätta om hur illa ställt det är och kräver att få vara anonyma för att säga något. Den här rädslan finns överallt, berättar tidningen. Bland förundersökningsledare, åklagare, utredare, kriminaltekniker, tidigare chefer inom grova brott och poliser på fältet. En som i sidan av Carolina Östlund ändå valde att träda fram är den tidigare gruppchefen Jakob van Roijs. Han berättar för SvD om hur han fattade det svåra beslutet att sluta som chef och brottsutredare. Han inte längre står för hur polisarbetet utförs. På ett möte med sina medarbetare klargjorde han att det utvecklas så stora brister i utredningarna och polisoperationerna mot de invandrarkriminella nätverken under de 20 år han varit verksam att han nu inte längre ansåg sig kunna stå för hur arbetet leds och utförs. Jakob van Roy berättar också att det frigående faktor till att detta var han inte fick något gehör från polisledningen för sina namn och hur det saknas ett svar för att hantera den nya eskalerande spår av dödsskjutningar. Något hopp att det skulle bli bättre fanns därför inte. Att sitta och hålla tummarna och hoppas att inga nya skjutningar sker i de närmaste dagarna kan omöjligt vara polisens strategi. Men det var så man sa, berättar han på SvD. Jakob van Roijs arbetar kvar inom polisen men nu med helt andra saker. Den hopplöshet och frustration han under sin tid som utredare av den grövsta invandrarbrottsligheten upplevde kring hur illa polisarbeten utförs härde så hårt på honom för att han skulle kunna vara kvar. De senaste årens facit säger allt. Vårt resultat är för dåligt. Vi avslutar för få ärende och får för få domar. Men vi varken analyserar eller utvärderar varför vi inte når fram, menar han. Enligt Jakob van Roijs är det inte bara resursbristen som är boven i dramatet. Han tillhör också de som kritiserar hur polisen är organiserad. Polismyndighetens omorganisationer har under lång tid varit föremål för bred och svidande kritik. Men inte heller sådana invändningar upplevde han när det gick att få någon förståelse för uppifrån.
Sammantaget menar jag att man rådgör polismyndighetens bedrövliga tillstånd när det gäller att svara upp mot den grova organiserade brottsligheten i ett systemhot med demokratiproblem. Det är därför han nu träder fram och pratar med SvD. Han är där att få en lång rad konkreta missförhållanden inom polisen som bidrar till att man inte kommer i mål med brottsutredningarna. Att tömma mobiltelefoner på innehåll för att säkra bevis är numera en ordinarie del i utredningsarbetet. Men många poliser som får den uppgiften tilldelat sig är varken tekniskt kompetenta att få ut materialet eller att sedan tolka det. Det råder en enorm brist på kompetenta IT-forensiker och en förundersökningsledare kan förvänta upp till ett halvår på att få tillgång till en sådan resurs. Den hemliga dataavlyssning som S-regeringen berömmer sig för att ha drivit igenom är enligt Jakob van Rooij långt ifrån den game changer i brottsbekämpningen som Mikael Damberg kallat den för. Allt för ofta blir det fortfarande avslag på att få avlyssna misstänkta brottslingar. En annan del av polisen som fungerar dåligt är enligt Jakob van Rooij Nationalforensiskt centrum. Här kan väntetiderna på att få besked om den avspår att andra delar av bevisningen såsom övervakningsmaterial redan här måste raderas. SvD har även talat med ansvariga på NFC. Där uppger man att handläggningstiderna har minskat och erkänner det inte är som i CSI på TV när mordredarna får svar på några timmar eller ett dygn. 7 veckor tar det i snitt att museet inlämnat DNA-prov. Många av våra ärenden är komplicerade och kräver fler analyser. Vi trimmar på flera håll hela tiden för att bli effektivare. Men det tar tid att rekrytera och lära upp personal, säger Anna Stenfeld Henning på NFC till SvD. En förundersökningsledare med 20 års erfarenhet hör av sig till SvD när ryktet inom myndigheten sprider sig att tidningen håller på med en granskning. Han har en hel del att berätta men är rädd för vad det kan innebära för hans fortsatta karriär om han gör det öppet. Jag behöver mitt jobb och min inkomst. Jag har faktiskt rätt för konsekvenserna om jag går ut öppet. Jag kommer inte få jobb någon annanstans, säger han. Men kommer överens om att den kommande artikeln kallar honom för Olsson. Han berättade idag råder en bakvänd förhållande där de polisutredningarna måste anpassas till begränsade resurser och den bristfälliga kompetens som finns tillgänglig istället för att anpassas till vad som skulle behövas för att nå resultat. Det handlar enligt Olsson ofta om anpassning till en mycket låg nivå. I bästa fall finns det någon som vet hur man håller ett förhör. Han berättar vidare att man ofta redan första utredningsdagen konstaterar att brotten man utreder aldrig kommer att kunna lösas med de resurser man har till förfogande, men fortsätter ändå för syns skull ett tag. I en promemoria stoltsar polismyndigheten med att man har höga krav på kompetenta förundersökningsledare och understryker vikten av detta för framgångsrik uppklarning av brott. Man skriver vidare att polisens förundersökningsledare ska vara kunniga, intresserade, offensiva, ansvarsfulla och vilja klara upp brott. Men mellan den idealbilden av en förundersökningsledare och många av de som arbetar med titeln idag är det långt, berättar Olsson för SvD. I motsats till hans egna 20 år i jobbet är det inte ovanligt att en yngre generations förundersökningsledare bara har fått en snabb utbildning på 25 dagar. Därefter kastas de direkt in i att leda de tyngsta utredningarna av kriminella nätverk och spaningsmord. Resultatet blir därefter. Ja, det är väl inte orimligt att säga att polismyndigheten har problem i Sverige. Och jag har ofta när jag har pratat med poliser sagt att det är inte så konstigt. För man har ju en resurs om man har ett behov. Och om behovet är mycket större än resursen, då blir det problem. Så om man nu har valt, och det har ju socialdemokratin och andra i riksdagen, har valt att ha ett land där det är ett behov som är så högt att jag inte kan nå det, men att resursen bara är så här, då blir det ett problem. Då har vi ett land där det inte är säkerhet för lagen och där andra än polisen bestämmer. Det är inget konstigt med det. Fast det som kan vara lite konstigt är att svenskarna har valt folk som har skapat ett Sverige som är så. Det är ett av dessa mysterier som jag inte har något svar på. Men jag undrar mig. Jag förstår inte riktigt detta. Shoot me, Lula. Jag måste sluta om 7 minuter. Om det är någon som har någon fråga här i slutet, då ska jag gärna svara på det. Ja, det är
Ja, den här unga personen, han ropade, han hade en fråga. Ska han knulla min mamma? Men det var inte särskilt originellt, för det var redan en annan som frågade om det för 45 minuter sedan. Åtminstone kan jag säga det här. Jag har rest jättemycket i svenska städer och i utsatta bostadsområden. Och jag kan säga en sak med säkerhet. De sista 30 åren har det kommit till Sverige ofattligt många folk som gärna vill knulla andra folks mammor. Fråga vad Sveriges framtid är. Ja, alltså om man fortsätter rösta på samma partier som hittills, då är Sveriges framtid att vi blir ett muslimskt land och att vi inte blir demokrati. Det är helt klart, det är bara en fråga om att det ska bli inte en majoritet, men jag skulle tippa att när det är 40% islam i Sverige, då är det kört. Ja, det kommer det inte att vara om det är 40% islam. Då är det ju bara kristen på pappret. Det är igen folk som ropar något med att knulla. De gillar det ordet mycket. Jag kan väl sluta av med att berätta lite om vad som har hänt i Sverige de senaste månaderna. Jag började ju Stramkurs Sverige den 4 september 2021. Och sen hade jag olika sammankomster som inte fick så mycket uppmärksamhet. Men i påsken i år, under Ramadan, då blev det annorlunda. Och jag hade sagt till mina vänner, mina kompisar i partiet, att ungefär mellan 5 och 10 allmänna sammankomster, sen kommer det gå ganska illa. För sen kommer det vara någon som inte vill acceptera detta. Och det var ungefär på sammankomst nummer 9 att det gick ganska våldsamt. Jag kom inte dit till Skäggetorp i Linköping och jag fick förbud att komma till Navestad i Norrköping. Men jag har ju varit några gånger i Uppsala. Och även om jag är säker på att det finns jättemånga snälla och trevliga svenskar i Uppsala, då får jag dock säga att min upplevelse på Sportsvällsvägen framför moskén den 1 maj har givit mig den erfarenhet att det finns också skäliga problem i Uppsala. Och jag känner ju också det därför jag kan ju bedöma lite på hur tidningarna skriver. Om lokaltidningen är total lögn från första till sista ordet, då är det ofta en indikator att det finns problem i stan. Och därför får jag bara säga Uppsala Nya Tidning. De har inte skrivit ett enda sant ord om mig. Så därför kan jag med stor säkerhet säga att Uppsala, till trots för att det finns många snälla svenskar här, är också en stad som har utmaningar. Och därför är det klart att jag kommer fokusera på detta. För jag vill inte att flera svenska tonåringar blir våldtagna och förnedringsrånade i Uppsala. Om jag kan få lite chans att berätta om vad jag tycker man ska göra åt detta i Uppsala, då tror jag det skulle bli bra för alla svenskar i hela landet och även i Uppsala. Så nu kommer jag att åka tillbaka till Stockholm och sen kommer jag att skicka en ny ansökan till polisregion mitt inom polismyndigheten där jag skriver att jag i juni eller juli vill komma många flera gånger till Uppsala och jag vill ha sammankomster på 5 eller 6 timmar i Gottsunda och framför moskén på Sportsvägen. Och då får vi ju se hur det går. Och om det går jättelugnt, ja men då är allt ju bra. Men jag har mina tvivel, det får jag säga. Tills dess får jag säga, tack för att ni kom och lyssnade. Jag hoppas att ni får en riktigt trevlig pingst. Och Gud välsigne er alla.